Sukumi, bana 30. Och ni ser hela flighten, ser ni på bild 1. Mm. Så går vi över till bild 2 och ser ni att då startar vi bana 30, så vi kommer få åka en bra bit till banänden. Jag tänker vi startar med cirka 20 sekunders mellanrum, för att det här är ju liksom en individuell övning, så vi inte behöver liksom bli lite tråkade någonstans. Och fart ungefär 750 knyck, ungefär 200 meters höjd ish. Om vi går över till bild 3 så ser ni brytpunkt 1. Den är placerad på en... Det var lätt att fixa om man vill göra det. Den lilla ön där i kurvan. Ja, precis. Brytpunkt 2 ligger mitt i skogen. Den kan vara lite svårare att få en fix, exakt fix på, så att det är liksom tanken att man inte kan fixa på alla punkter, utan då får man hoppa systemet är kalibrerat. B3 igen, mitt på en ö. Nästa bild B4, mitt i en skog. Brytpunkt 5 ligger vid stranden av en sjö, en liten udde. Eller en liten vik in så. Och målpunkt 6 då, ligger i en skog. Och den kommer ju representeras på er head-up display när ni går in i väljer en ANF som en rund ring. Och det är alltså den som enda riktmärket. I skogen där står det ett gäng lastbilar som är en lastbil i mitten och sen en ring runt med en radie av ungefär 100 meter. Så att om bombmattan ni fäller träffar mitt i liksom, så är det värt mer än om den träffar i kanten, men hur, även om liksom man missar mitten men träffar inom ringen, så är det godkänt. Inte godkänt är om bomberna hamnar helt utanför. Om man kör liksom distans av 60 och bara sprider ut alla bomber över hela världen typ. Jag kommer att räkna ifrån mitten av. Ja, okej. Så att de sista, jordens längsta matta bara. Om första eller sista bomben träffar liksom ringen i en sån lång matta, så blir det nog tummen ner på det. Ja. Sen är det lite knepigt, för sen har jag inte lagt in någon brytpunkt för kortbanelandningen. Nej. Men från målpunkt 6. Ni vet ju alla var den ligger liksom, så det är inga konstigheter. Mm. Där bana 34. Alltså taxar man på banan eller på vägen som är i banans förlängning och runt till bana 21, där man väntar tills det är klart att starta. På vägen och landa så får man faktiskt ta och vänta. Ett litet knep att tänka på där, ett krux att tänka på, det är när man kör på vägen och ska svänga vid T-korsningen. Viktigt att man inte kör ut i själva T-korsningen, för då fastnar man. Utan det är bättre att stanna sakta ner precis innan sträckan tar slut i vägen. Sen gena över gräset. Ta fart och gena över gräset så att säga till andra vägen. För de här korsningarna är lite, de har ingen bärighet, så man sjunker ner där. Mm. Jag tänker att ni bara genar i korsningen där lite grann. Gasa på lite liksom, så man har lite fart in. Zon 3 och så hoppas på det bästa. Precis. Och sen är det brytpunkt 7. Och sen är bara att landa bana 30 igen på Sukumi. Mm. Så det var väl alldeles tror jag. Det klipper lite grann i ljudet när du pratar. Är det normalt? Brukar det vara så? Ja, det är det säkert. Jag vet det inte är om normalt. Det, det behövs inte rapporteras. Nej, jag bara tänkte se. Vi gjorde en serverjustering häromdagen. Senast var något jag hade glömt. Det här är hans internet.
Ja, fast idag har jag faktiskt full anslutning, ingen rött alls. Ja. Jag tänkte att det är bättre att vi, och ska vi mäcka med det så var det bättre att göra det innan vi satte igång. Det var så jag precis tänkte. Men att Erik bryter sig är rätt normalt så. Då gör vi inget åt det då. Nej. Men ni hörde, eller är det någon, något ni undrar? Nej, jag hörde. Jag hör allt. Ja, men då är det bara att starta. Request rearming. Ja, och när ni har landat på Quintus slår över nav till beredskap innan ni börjar taxa och sådär. En gång till. Skill bär beredskap när ni har landat på kortbanan. Ja, ah, okej, okay, du tänker på reservbasen. Okay. Ja. Och vapen i läge RB-75 markdyk. Shooter klar och sexa. Ja, tack så. Skip är klar, tack så. Du som står längst bort. Ja. Jag tänker vi kan. Jag startar gärna sist. Och så följer Skippy på och så Vision som, eller vad säger Shooter som nummer 4. Ursäkta, jag har fattat inte ordningen här. Du taxar först. Jag taxar först. Yes. Okej. Okay. Jag tänkte... Det klipper väldigt mycket från dig nu, Erik. Ja, det är nästan omöjligt att höra någonting. Per först, sen så Kadeper, sen jag, sen Erik. Okej. Okay. Ska jag börja nu? Ja. Ja. Och så vänster då, va? Glömde svänga. Jag har faktiskt inte startat från den här basen förut, så jag hittar inte här. Han är höger sväng. Oh, reversering. Reversering. Snyggt ju. Oh, var försiktig med gasen. Snygg räddning! Väldigt mycket förbättring, Per. Alltså, jag förbättrades inte i den takten. Du har gott flyghuvud än så länge.
Ta det bara lugnt och följ vägen bort. Sure, rör sig. I sin makatakt. Enfield 1-1. Circling, clear the taxi to runway 30. Jag bytte till min single player kärra för övrigt. Så. Enfield 1-1. Circling, clear the taxi to runway 30. Nej, det är single player kärran, så ni ser det. Hur ser domen ut med navigeringsljus? På eller av? Jag har bara kollisionsljus. Antikollisionsljus. Ska vi se, ska jag in i den här till höger eller ska jag få... Nej, fortsätt bara rakt fram. Det är ner till botten av det. Det finns liksom en kurva längst ner som placerar dig på banänden. Åh nej, jag kommer in i ändvivlarna! Det skak... Jag är glad över att det för en gång skulle är omvänd ordning på den saken! Normalt sett är det ju jag som flyger in i dina. Ja, nu ska vi ha ordentligt med tid emellan så att det är lugnt. Var det Per? Längst fram. Här är längst fram. Time and relative dimension in space. Även känns som C42. Per, när du kommer fram så bara ställer du dig på... mitt på banan och gör det klar för start och startar. Sen kommer ställe Skippy upp sig efteråt och 20 sekunder efter att svänger höger. Efter att Per rullat så rullar Skippy och så vidare. Det är uppfattat. Enfield 1-1, unable to clear for takeoff. Enfield 1-1, circling. Glöm inte att slå på navsystemet bara. Klar för start? Klar starta. Lyssna inte på att det är sen utan kör det. Rita, väntar ni på mig att jag ska starta? För att jag sa att jag var klar bara. Ja, du, du kan starta. Vänta, nu har jag ingen ljud här. Vänta, ah, där. Jag hade ingen ljud i Discord. Så, där. Så där, nu är jag klar för start. Ska jag starta? Ja. Jag hade råkat slänga stavljudet på min Discord. Händer. Orutinerat. Och fötter. Skippy var upp. Skippy rullar. Jag börjar svänga.
Vad sa vi, 200 meters höjd? Ja, ungefär. Om du vill radarfixa kan du alltid stiga lite högre. Vi flyger inte taktiskt eller någonting sånt. Shooter up. Noterar. Kvitterar 750 km i timmen, 200 meter. Just det. Du har påbörjat sig. Och här fick jag luften. Nu ska vi se, vad var första landmärket för någonting? En ö i en flod, va? Ja, det stämmer. Alltså, jag har ju flugit denna rundan typ en gång och inte behövt ställa om navigeringssystemet. Jag behöver det, men det kan ju vara en övning att kontrollera denna sak. Jag valde Craft i vårt alternativ. Jag tänkte inte på att man bara ser sitt eget flygplan med F2 då. Ah. Jävligt kul. Det finns en massa icke-relevanta allierade fordon nämligen på kartan, så jag tyckte att man... Ja, fast då, ja, men... då gör det ju ännu... Du gör ju det ännu roligare att... Streamertekniska skäl. Nej, så jag ser det allihopa. Jag letade efter en kontroll där, men... Jag glömde bort vad den heter, det kontroll. Den är inte viktig. Jag får helt enkelt inte röra flotten. Det är samma sak. Ja just det, kom ihåg att köra passera brytpunkten innan ni börjar svänga. Så att ni passerar över brytpunkten. Kör och kvitterar. Annars i verkliga livet börjar man ju svänga lite innan för att liksom komma in på banan lite snyggt så, men... Här passerar...
Det står nämligen folk på marken och bedömer er. Ska vi se. TV trycker man in precis när man flyger över, eller hur? Bara om du tycker att du behöver korrigera. Om du inte tycker att du behöver korrigera så behöver du inte trycka ner. Ja, det stämmer faktiskt ganska bra. Jag tror det får vara ja, så. Ja, jag skulle också säga att jag får en rätt bra... Då, shooter går... Jag hoppas det är att byta inte ändå. Jag går upp radarsändningar också. Massor av signaler i luften. Ja, jag stängde av ljudet det första jag gjorde. Ja, det är egen... Några radarmätare. Vet jag. Mark egen markradar. Då följer jag Pers exempel helt enkelt så att folk inte blir fullständigt vansinniga. Åh, fan, så. Den största skurken här var nog jag faktiskt. Flyger en radar tänd? Ja, jag kollade, mätte in brytpunkten med radar. Jag ser faktiskt att jag flyger upp som radar tänd. Jag glömmer alltid bort att det kan bli. Varför ser jag ingenting på min radar för? Nu får jag en ny radarkontakt i 180. Men den försvann. Ja, men det är vi som håller på. Det finns en markradarstation också. Och bara för det så driftade jag ner på 190. Jag tänkte för en gång skulle bara liksom, titta, jag flyger in lite anvisningarna. Och så bara, nej, 10 bort. Newsoft, jag passerade faktiskt Barkarby Hobby idag. För jag var i Barkarby av andra ärenden, gick in. Tänkte stödköpa mig någon billig Airfix eller Revelle byggsats, men de hade inte det. Man hade en hel hylla med Tarangus dock, och då var det bara... Nej, jag vill faktiskt äta den här månaden, så det blir inte en Tarangus igen. QFE för målet sen är 1008,8. 1008,8 kvitterar. Okej, jag befinner mig över en skog. Det känns rätt okej för brytpunkt 2. Där får vi se hur off jag faktiskt var på den punkten. Jag ser gladdan här. Jag flyger över gladdan ganska exakt. Det var ju nice. Svänger mot brytpunkt 3. Dit då. Tycker man faktiskt kunna se den lilla jeepen som står på brytpunkten på radarn. Visst sarkastiskt och jag inte gillar att flyga med solen i ögonen. Du har inte spillt mjölk överallt i alla fall. Och här fick passera brytpunkt 2. Väldigt intressant uppdrag att sätta ihop. Det blir väldigt fascinerande att se. Jag har hittills inte känt att jag har behövt göra några korrigeringar. Men vi får se hur sant det är. Ja. Vi använde tidigare ett uppdrag i surströmming där, kom du ihåg det? När vi hade fixar på broar. Ja, jag tror vi minns att vi använde det då, men då var det ju mera annorlunda. Fast det är klart,
Ni låg ju efter mig, så att det var jag som gjorde fixarna. Jo, men precis. Det blir ju lite så att om någon leder vägen, ja, men då blir det ju så att personen som leder vägen... Ja, precis. Nu har jag glömt bort vad brytpunkt 3 var avsett att vara, men det får jag tåla. Det var en liten ö och en liten jeep. Det vet jag, för jag ser jeepen. Och jag ligger rätt perfekt på, tror jag. Tror du det går mot brytpunkt 3? Det här är ju inte någon svår övningsflygning, utan det är mer att man ska känna att man har koll på vad man håller på med lite grann. Men jag tycker om det. Det är precis vad jag behöver just nu. Nästa steg är att göra det som Skippy jag gjorde. Flyga i totalt mörker och göra samma sak. Så, jag såg ingen jeep på brytpunkt 3. Däremot såg jag en ö, en flod. Ja, det är samma sak. Okej. Jeepen var mitt på ön. Flottillkamrater i 31:a som står där och tittar. 31:a är de som... 31:a är Malmslätts grabbarna. Jag började tänka att du hade 36:e divisionen eller något sånt. De var värre än oss, de har flygförbud. Ja, 31:a är de här, de som är så jävla perfekta hela tiden. Vet. De som högkvarteret faktiskt erkänner existerar. Ja. Jag kommer aldrig ledsna på vår lilla canon om att 37:e är liksom... bad company, so to speak. Det är en rolig canon. Jag vet inte hur det är med er, men jag upptäckte när jag passerade brytpunkt 3 där att jag har nog en liten drift på några 100 meter, eller 100 meter kanske exakt. Jag kan ha det, men jag tror inte det. Jag tyckte jag passerade rätt rakt över den där jeepen, men det... Vi får se. Jag tyckte det stämde ganska bra för mig också. Jag är nog ganska fel på det. Jag såg jeepen, men mitt navsystem är helt whack. De här... Jag har ingen aning om vart resten av er befinner er än. Så jag har den här konstiga känslan av att jag kanske ligger för. Men det är för att jag vet att du körde om Per. Ja, du ligger definitivt före mig. Det var också en sån där reflex som jag kom på att jag behövde kompensera. Okej, antingen så missade jag brytpunkt 5 helt och hållet, eller så slog den inte om. Jag vet inte vilket av dem. Har du redan passerat brytpunkt 4? Ja, det har jag. Du körde inte i 750 km i timmen i alla fall, det kan jag säga. Jo, Mach 0,75. Det är ju inte samma sak, men ja. 750 är alltså när nålen pekar mellan 7 och 8. Så typ Mach 0,65 är någonstans. Typ. Okej. Okay. Ah, ja, jag får svänga tillbaka så får jag ta en titt om B5 buggade för mig, eller om jag faktiskt har en drift som påverkade att jag inte flög över den. Så B4 skulle vara mitt i skogen och gick inte att se, eller hur? Typ. Okej. Men det förklarar att jag är mitt i skogen, jag vet inte var. Ah, men det kan förklara saken. Är det avsett att vi ska göra en hel omvändning efter B4? Ja. Okej, men då är jag med på det. Då är jag med på det hela. Det vill säga, det faktum att jag inte har svängt ännu lär ha skapat en drift. Ja, om inte annat så har du skapat dig själv lite omväg. Yes, ja. Jag drar av på gasen lite där så att... Nej,
men då har jag alltså raceat mig lite genom den här grejen. Vilket förklarar en hel del. Och här fick passera brytpunkt 4 på väg mot brytpunkt 5. Vilken var mitt första modellflygplan? Det byggde jag inte själv. Jag fick ta över det. Samma här faktiskt. Jag... vi hade flygplansmodellbygge i skolan. Och då var det någon som hade slutat förra terminen. Helt enkelt glömt kvar den byggen. Då fick jag den. Då med avsikten att jag faktiskt skulle måla den. Men det gjorde jag inte. Jag tog bara hem och lekte med den. Nu ska vi se, nu passerar jag över en flygplats här, ett flygfält här, riktigt. Det är inte en brytpunkt, men ja. Precis. Vad ser du direkt ovanför? Intressant, det gjorde inte jag, men jag har som sagt en drift. Vad var B5 för punkt nu igen? Det var en vik. En vit vadå, ursäkta? En vik vid en sjö. En vik. Okej, det här kan bli intressant för min navfix i alla fall. Ska vi se, ska man kanske prova på sin radarfix i så fall? Yes. En vik vid en sjö. Det verkar som att min navigeringsradar ligger perfekt på. Shooter går mot B6. Går över till LAMF. Eller M6. Och det är nu jag kommer fejla mer än vad jag gjorde med farten. Jag är inte bra på dykbombsanfall. Alltså, vi hade alltså ingen pop-up point i planen. Nej, jag har inte lagt in någon pop-up point. Eller ja, det får man väl göra själv manuellt. Nej, okej, jag bara förtydligar. Vad var QFI nu igen? Det igen. 1008,8. Yes, tack så mycket. Och det verkar ju som att GNS:en ligger perfekt fortfarande. Kanske 100 meter fel ändå. Ja, det är faktiskt en sån där sak som är väldigt intressant att ha en titt på i efterhand. Om du har tid att orka kan vi ju alltid gå igenom TacView via din stream, Jonathan. Vi får se. Jag har tid och ork oavsett, så den saken gör jag gärna. Nu ska vi se, det står B6 i min indikator, fast det var målet. Skulle jag ha gjort någonting i datorn C37 för att ställa om ja. Ett mål? Slå över till takt. Jag tror att jag bara stabilisera mig här först. Ops, nej, det finns ingen tid här. Jag får se om jag får... Skipper vi av mot M6. Siktet. Säg till när du är redo, Per. Takt och sen in. Takt, in, 9 och sen så B6 på den där panelen. Och det är allt. 9, vertil 6. Och sen så slår du över till ANF och då kommer det dyka upp en liten ring som symboliserar brytpunkten i... Ja, det stämmer. Det har du gjort här. Och kom ihåg att när ni går mot B6 så... får ni ju naturligtvis justera hastigheten så det blir bra för anfall. Yes. Vision säger
angående dykbombning. 15 grader utsväng cirka 15 km innan. Upptag 7 km innan. Rolla in. En gång till, upprepa. För dykbombning. 15 grader utsväng cirka 15 km innan. Upptag 7 km innan. Rolla in. Okej, fast i det här fallet så kör vi rakt på bara. Jag kommer köra rakt på. Ja, det gör jag också det. Det är efter att jag precis har svängt som en bylkaja på Umeås gator. Ja, men då är det bara att lyfta. Det är bara jag tror... Jo, men precis. Det är bara att köra pop-upen 7 km innan och så på det bästa. Ja, Mach 08 ska man väl ha in också, tror jag. Om det var lysbomber, jag kommer inte ihåg. Du är bättre på lysbomber. Så. Jag har tränat lite på dem, men... jag ser någon som passerar över bergen precis nu och så ser jag Skippy ligga. Det är Per som passerar över bergen. Det var bra att jag var vaken och inte bara hade autopilot på. Ja, jag ser shooter försvann bakom bergen. Bomber iväg och precis. Jag tror att jag kommer missa fullständigt. Nej, träff i skogen, men frågan är bara, högg jag mer träd, eller? Du träffade skogen? Det är aldrig något. Jag träffade skogen trots alla träd! Och Kobletti-kryss hade ingen brytpunkt, eller hur? Nej. Men den vet ju var den finns. Ja, jag har jag visuellt. Inte riktigt var den finns, så det hade varit bra om jag kunde få en bäring på det. Du kommer se det. Det är ett stort kors i terrängen. Efter att du svänger ut från målet kommer det ligga på din höger sida. Jag svänger ut efter målet alltså. Vi kan göra så här att vi samlar upp oss på basen så att den som är först taxar fram till startbanan sen, vad det var nu, bana 21 eller vad det var. Och så ställer vi oss på linje efteråt innan vi startar för sista benet. Ska vi se, nu är jag 20 km bort så då drar jag på lite fart här. Kör på vägen, komplett i kryss. Final approach. Var fan är min symbologi någonstans? Ah, där uppe. Shit. Jag hatar det här. Korta landningar har aldrig varit min speciellt inforterad direkt. Glöm inte reverseringen. Nej, den har jag inte. De är fällda. Jag har ingen aning om jag träffar någonting, men de är fällda i alla fall. Ska vi se, det ska svänga höger, sa vi. Titta höger. Fan, jag knäckte ett landningsställ. Skippy kom fall. Jag rullar fortfarande, men jag knäckte det. 1.6. Okej, okay, jag ser fältet. Men jag är nog alldeles för låg. Jag ska försöka göra en vänstersväng. Ja, det här var verkligen en knäckning alltså. Oops. Är du så att de fortfarande inkopplad? Det här var en katastrof. Shooter rullar undan. Jag skäms över det här. Näkt ställ igen sak, men det här var illa alltså. Banan är fri. Släpp bomb. Vad sa du? Jag fick släpp bomb. Shooter agerar gräsklippare. Jag är vilse. Titta efter en massa gnistor på marken. Ska vi se, nu är jag i rätt... Jag ser banan. Alltid något. Ska vi se, reverserar du på... Ställ nere. Lägg nav.
Läge. Nej, slash O. Ja, jag vill säga PPO. Landning. Ja, då ska vi se. Det här är fånigt. Men det är också det är verkligen högmod. Jo, tack Pia flickan. Jag vet det. Det har gått lite knackigt. Alltså den här dagen har varit liksom allting har gått bra fram tills den där lilla grejen, och det verkar reflekteras väl i den här flygningen också. Jag måste fråga dock, Airfix. Stängde du av målrapporter? Eller kommer det dyka upp om någon av oss träffar det? Nej, jag tror inte att det dyker upp. De är odödliga. Ah! Så att de är bara en, så att säga, tavla. Jag var... Det var nämligen en sån sak som jag faktiskt var lite fascinerad av. Och det var huruvida... Vi skulle få det har landat, så. Verkar det som, men ska vi se, jag hittar inte den här vägen som den på oss. Den är rakt fram. Det är lite den här lilla grusvägen bara, okej. Okay. Jajamän. De gena över gräset precis innan korsningen. Gör det i rätt hög fart. Var är du någonstans? Är du på väg in? Jag cirklar över krysset. Ja, okay. Var det högersväng efter vid korsningen, eller hur? Stämmer. Stämmer. Och sen så kommer du se mig parkerad på banan. Jag ska... Är du på väg in, Skippy, eller? Jag vänder upp runt bergen. Nej, jag har fastnat i gräset. Orutinerat. Gasa. Se om du kommer loss. Nej, jag kommer inte loss ens med full efterbränd kamera. Fan. Det rör på sig väldigt långsamt här, kanske. Ja, men var försiktig, därför att snart kommer ditt noshjul nudda banan och då kommer du fara iväg med världens fart. Var väldigt försiktig nu. Jag skulle börja ha tre händer, en på bromsen, en på gasen och en på rodret, men det har inte jag. Det är gasen du ska vrida ner på när som helst nu, alltså kanske rent av nu. Så fort noshjulet nudda, eller så fort hjulen kommer... Där, så. Där. Oj. Där, yes. Titta. Då. Bra. Jag väntar på dig, Skippy, här. Yes, det är bara... Yep. Jag är inte ensam och har knäckt ett ställe, men du knäckte inte lika illa som jag i alla fall. Ska vi se, hur vet jag om mitt ställe är knäckt? Planet lutar, för att citera MLG. Det verkar inte göra. Det verkar inte göra för mig. Så det var ju bra. Bra, där ser jag dig, Skippy. Går in efter dig. Just det, jag kanske ska flytta planet lite mer så att jag inte står... Helt i vägen. Där kom någon in. Det är jag som är på vägen in till banan nu. Yes, men jag menar någon som landade. Jaha, jag skippar. Alltså. Skippar jag landat? Jag ställer mig på höger sida av banan. På rullbanan. Just det. Jag glömde ställa om till... Shit. Jag glömde stänga av INS:en. Nu är min fix säkert helt korrupt. Fuck. Vad gör det nu så? You and me both, säger jag bara. You and me both. Jag har aldrig någonsin kommit ihåg det, men... en sån där bra att göra grej. Vi samlar upp oss här då. Så de halta och lytta står det främst. Nej, men du, jag verkar ha knäckt min ställe lite grann ändå när jag tittar. Called it. Men inte lika illa som jag. Men det är en hemsk återgång till när jag var i dina skor. Därför att jag brukade knäcka, alltså
upp till ett halvår efter att jag började flyga Viggen så landade jag allt med knäckt ställ. Och de första veckorna så gled jag bara av banan. Det tror jag inte skulle ha gråtit om jag streamade mina flygningar då. Alltså, jag är mest imponerad över mig själv att jag lyckas landa överhuvudtaget. Jag hade inte förväntat mig så mycket, så det här är mina förväntningar, så det är bra. För nybörjare är det bra, för shooter är det kanske lite... Mer pinsamt, ja. Framförallt jag har 3 stycken operationsflaggor på mitt plan, så det känns som att... Men vi har ju inte landat på vägbas speciellt mycket när vi har kört. Så nej. Jag har ju liksom tränat på det lite grann för jag tycker det är lite spännande sådär, men... Jag tycker också det är lite spännande, men det får gärna vara mindre spännande än så här. Se, vad händer om man ber markpersonalen att försöka reparera någonting? Kommer någonting hända? Är det nej, till? Inte på den här. Det här är inte finns ingen markpersonal här. Det här är ingen aktiv, det här är inte en aktiv bas. Om du tittar på Google Maps så kommer du se att de flesta av de baserna som finns i Jorgenområdet är väldigt state of disrepair. Det här är typ en go-kartbana nu för tiden. Och inte ens då liksom... Jag vet faktiskt inte varför de aldrig någonsin har laddat in den som en aktiv flygbas. Men i spelet brukar den oftast användas som målområde. Jaha, vill ni kryplingar testa och starta, eller? Visst. Ska jag gå först då, så att ni får... Ja, men du är redan först. Du får gå först. Så ni får skratta åt mitt öde. Hur ser det ut att vara lite svårt att hålla här på? Nej, jag hade faktiskt... Jag var faktiskt face down i instrumenten, så... Det... Kom igen nu då! Kom igen nu! Wow! Inte överstegra! Eller din ställ! Då startar Per i så fall. Ja. Eller försöker. Släppa spaken medan man slår om till nav. Jag trodde att jag hade gjort det innan start, men det hade jag inte. Brytpunkt 7 ligger på spetsen av en ö. Vi tittar. Nu ska vi se. Mitt system tror fortfarande att jag ska gå till 6. Yes. Men det händer inget. Jaha, jag är fortfarande i takt. Oj, shit. Där. Ska vi se. B7. Där. Så här, jag ser inte fram emot att landa igen med det här planet. Ja, Sofia flickan, om vi kollar nu här, då har ju stället dessutom inte fällts in ordentligt, vilket... Den senaste gången jag såg ett plan flyga så här på riktigt, och kraschade det. Biltema Spitfire. För att jag såg kraschen. Nej, jag ligger lite fort in sen nu. Starthastighet. Tack för påminnelsen att fälla in stället. Jag glömde annars. Jag brukar göra det i princip så fort jag har roterat. Det händer inte så mycket det jag fäller in det här stället. Alltså, man blinkar landställ och... Ditt ena ställ kommer ju vara ur fot, så att säga. Ja, båda verkar vara det om man ska tro min indikatorpanel. Men man kanske inte ska tro min indikatorpanel. Tryck på F2 och kolla den vägen då. Okej, höger ställ är infällt, vänster ställ är inte infällt. Men indikatorpanelen säger både vänster och höger ställ är utfällda. Så jag tror att jag tror på F2 mer. Det är väl en sensorfel också, inte jag. Kan vara så att sensorn kollar, helt enkelt registrerar båda hjulen oavsett. Varför har de då separata lampor för HV-ställ då? Oklart.
Du, jag går nog alldeles för fort här. Det är typ alldeles för snabbt. Och shooter sa det går alldeles för fort. På detta vis blir det inget flygkort. Ska vi se här. Mindre snack med flyg. Ja, jag får slå upp briefingen så får vi se vart det skulle vara någonstans. Ah, de dubbelfloden med global. Jag har en känsla av att det precis var det jag passerade, men det var det nog inte. Jag ligger nog väldigt, väldigt fel här, tror jag. Men vi får se, jag fortsätter enligt mitt navigeringssystem så får vi se. Nej, jag tror inte. Alltså, jag håller på att försöka synka vad jag vet om området med navigeringsdata. Så det är någonting jag har gjort väldigt mycket så är att flyga över de här delarna av Jorgen. Så jag, alltså just de här delarna av Jorgen så vill jag faktiskt säga att jag är relativt duktig på att hitta visuellt. Men nu när jag vet hur målområdet ser ut så får vi se hur. Får vi helt enkelt se om det behövs en fix eller inte. Jag har ingen aning vad jag är. Bara för radan, radan verkar säga att navigeringen är on point, så. Ja, så Per, jag håller med dig Vision. Per håller mycket högre klass. Han är mycket bättre nu än vad jag var efter den här tiden. Så. Hello, Skippy. Jag pratar med folk på streamen om du undrar, Per. Ja, jag har räknat ut det. Yes. 5 kilometer. Jag har... Det är jättemycket drift. Jag passerar broarna nu. Det kan vara lite drift i sidled, men jag tror inte det. Vänta, var skulle på målpunkten vara egentligen? Det skulle vara... I L1 inprogrammerad. Ja, det borde det vara. Eller L-mål. Gott så. Kör och gå mot L-mål. Okej, enligt min radar så ligger min B7 precis där en flot grenar delar upp sig på två. Det är där... Inte grenar upp sig, det är en ö mitt i floden, nära en bro. Ja, men det låter ungefär rätt. Ja. Ja, det är nog helt fel här. Jag vet inte, jag ska skärmta upp på min söker visa sen tidigare. Vi ser sen på TackView var du var någonstans. Vi har ett program som kommer som i princip spelar in hela flygningen. Visar allting relaterat till dem. Vi kommer se, du behöver inte visa på det viset. Ja, jag bara sitter och funderar på... Ingenting händer med mig. Oh, just det, måste nog ha T1. Jag ska göra det. Jag ser någon som är på väg in över ish där brytpunkten är, så att du är nog inte helt fel. Ute. Vi får se om jag överlever landningen. Ja, hur var det? Var det västra tippen på ön eller östra tippen på ön eller? Östra tippen på ön var den. Ja, men då ligger nog faktiskt min ENS helt jävla rätt i så fall. Ja, det ser ut som du passerar rakt framför mig här. Och... Fråga! Vilken bana Sukumi? 30. Bana 3-0 Sukumi kvitteras. Det låg lite efter INS, så det låg lite norr om punkten, men det gjorde ingenting. Det gjorde att jag hamnade rätt, även om INS hade fel, så det var ju bra. Shooter approach, Sukumi. Slipper passerat på punkt 7.
Per svänger mot Tsukumi. Ska vi se här. Finns det tills på den här? Ska man fuska lite med tills? Du kan välja till som du vill, men du borde klara dig med en manuell inflyg. Jag gillar teknik. Jo tack, jag vet. Det är nästa steg annars tillsövning, men då ska det ju vara mörkt så man inte ser något. Min första tillslandning så landade jag bredvid Airfix, och det roliga var jag, min egen tills visste inte jag hur man använde. Så jag var ju helt beroende av Airfix tills, vilket var jätteroligt, därför att man ser liksom på inspelningen där hur jag svänger och där har vi nog banan bakom en jävla skorsten om någon anledning. Den skorstenen är jättefarlig. Så att jag fällde ut. När vi flög i mörker så jag passerade den på typ 3 meters avstånd eller någonting utan att jag såg den, för om det var liksom till höger om mig. Alltså det kan förut, jag vet inte om det går längre med de nya inställningarna, så kunde det verkligen bli bäckmörkt. Jag glömmer aldrig det där. Ursäkta, jag tror att min höjdmätare är helt jävla fel här. Ja, det är den nog, för den är fortfarande inställd på 1008,8 misstänker jag. Ska se, vad var det för QN på den basen? Kan se. Stod den i briefingen? Nej, ja, det gör det väl säkert. Det står också, om man tar upp nyboard, 1011,7. 1011,7. 1017, sådär. Alltså... Det är ett under att ryssarna inte bara, hallå, den där lilla skorstenen, den ska vi spränga i 50 små bitar. Därför att vi vet inte riktigt vem som placerade den nära vår bas, men personen som gjorde det är säkert någon georgisk jävel. Alltså den ligger verkligen i vägen, det känns inte som att inflygningsriktningen är någonting som... man använder i daglig. Då ska vi se. Ska du vilka din surdeg, Pia? Jag vet inte att man gjorde så med surdeg, men jag vet å andra sidan inte surdegar. Jag tror att de kan trolla det eventuellt. Det kan vara så att du ska vika och jag sa vilka för att jag är lustig också. Ja, vika kan man nog absolut göra med surdeg. Man kan nog göra det med många slags stegar, vill jag minnas. Sure, final school. Nu ska vi se, jag ser banan. Jag ligger helt jävla fel, så det var ju bra. Jag ska ta en selfie med de jävla skorstenarna när jag passerar. Landningsställ ute hoppas jag. Alltså, de kommer ju fortfarande vara lite knäckta på grund av... Så det som är vikt kommer inte vara... Nu går det alldeles för snabbt, så ska vi se om yes, kan ta. Samma här, jag insåg inte det. Jag behöver dra av. Det här kommer ju bli skoj, nu kommer jag vara tvungen att... Det reversator är igång. Det är ju liksom inte fusk att använda automatisk fartkontroll om man vill. Det gör jag annars. Men jag hade glömt slå på den. Det är inte fartkontrollen som oroar mig just nu. Men det var dock däremot fartkontrollen jag letade efter tidigare. Jag insåg att jag hade inte det på en keybind. Och om inte ihåg vad keybinden för den skulle vara heller för den delen. Jag tror att jag kommer att toucha lite för tidigt här. Nej, faktiskt inte. Du vet om att jag är fortfarande på banan, va? Ja, men det gör ingenting. Okej. Jag är av banan om 3. 2. 1. Banan är fri. Ah, där var det. Airfix gör en break. Ah, det var Airfix som gjorde break. Och där hade vi Perja. Ska
ska vi se. Ska jag se om jag kan ta mig av banan så snart som möjligt bara. Var är du, Skippy? Rakt framför dig nu, tycker man. Ja, där. Jag ser att jag sladdar lite grann. Oj, ops. Men då går jag... Jag ser ut att vara i bättre position att landa än vad du är. Du har nog lite hinder på banan just nu. Jag hamnar upp och ner. I svängen in... Jag skulle svänga in på taxibanan. Och så knäckte jag... Det går nog bra. Så att, du har nog hinder på banan, bara så att du blir medveten om det. Mitt på banan ungefär, okej. Okay. Ja, nästan på slutet på banan, skulle jag säga. Det där... Höger sida, eller? Jag skulle svänga av där. Det är nu jag verkligen önskar att jag hade F2 så att jag kunde se resten av landningarna. Ja, Pia-flickan, jag lyckades landa. Tydligen så... Just nu... Ja, jag är ungefär mitt på banan. Jag sitter och saboterar för allihopa. Så att ni får landa i vänster körfält. Ja, det är lugnt. Det är såna här saker som skapar call signs. Just a fair heads up. Shuru ska hitta parkeringsplats, men jag vill hitta något ställe där lapplisarna inte hittar mig. Skipper på final. Du kommer från fel håll. Ja, jag kom på det. Du kanske kan landa åt det hållet. Fantastiskt roligt uppdrag, Erik. Lite mysflygning sådär bara. Ja. Men det är ändå lite sådär. Man ser vad man behöver träna på. Man ser vad man klarar av och sådär. Oj, jag hade visst fått på AFK någon misstag. Så. Nynnade du precis på den där låten som ungen som slår igen på en spis? Nej, det är inte jag. Jag fixar av banan. Kör och stänger av planet. Det hade jag också gjort om jag hade ett plan kvar. Det har du. Det är bara lite indisponabelt. Ja, det är bara helt, det är helt svart om man försöker titta i cockpit. Vart där var du, ja. Och här har vi då påbörjad flygning. Det är aningen spridda, men då gör vi så här då. Saktar vi ner allt eftersom folk börjar komma in. PVZ, perfekt. Shooter, perfekt. Skippy, perfekt. Och Airfix, perfekt. Så brytpunktet, ingen deviation. Och det här är brytpunkt 2 då. Ja. Nu är det lättare för du ser ju vart alla är på väg. Så här, från och med nu så hade jag tagit över eftersom jag flög för fort. Men, ja, lätt misstag att göra. Shooter. Det är lustigt ändå hur vi kan ligga så i sida. Men det var rakt på där, ja. Ja, men det beror ju helt enkelt på hur snabbt man svänger. Här, rakt på. Och Skippy, sista sekunder. Jag tror att Skippy svängde innan. Eller hur var det, Skippy? Svängde du in över... Trodde du att du hade passerat brytpunkten? Nej, jag svängde över brytpunkten, eller så att säga. Ja, du såg att du kom snett där, helt enkelt. Ja, precis. Ja. Och Airfix full pott. Det här borde vara trean, eller hur? Ja.
tror, eller för sig, det kanske inte spelar någon roll. Jag tänkte bara att du kunde kanske döpa dem nästa gång. Sen såg jag att det kanske inte översätter sig till Tacky. Nej, det gör ju inte det. Jag tänkte faktiskt samma tanke som dig när jag kollade liksom tidigare. Shooter rakt på. Japp, perfekt. PVZ rakt på. Och Skippy rakt på. Och så Airfix rakt på. Här kommer vi till det intressanta. För jag hade inte uppfattat att det skulle vara en stor sväng här. Utan jag tänkte ju liksom bara att... Så här ser man... Här börjar min förvåning. Jag kommer inte börja svänga på ett tag. Där gjorde jag en desperat sväng. Och det var egentligen bara för att hitta femman. Så det var först sen så jag insåg att... Ja men, så Skippy behövde svänga lite, men också alla rakt på. Nu är jag trött mot alla. Och Airfix rakt på. Jag blev lite otålig, det svängde för långsamt, så började jag svänga lite snabbare. Jag ligger i en rätt bred sväng, för jag kör en sån här autopilotsväng. Yes, och så har vi jag rakt på. Med en skarp sväng där, men ändå rakt på. Mm. Så jag behövde inte oroa mig för navigationen där. Sen så Per rakt på. Fortsatt imponerande flygning, Per, får jag bara säga. Alltså mycket bättre på det här än vad jag var efter samma tid. Det är bara att följa prickarna. Sen så, ja, det är inte svårare. Sen har man ju hjälp av att... innan. Frågan... Svängen är så konsistent dessutom, så jag tror att det var en lite för tidig sväng där. Sen så Men han flyger rakt över i alla fall, och det är ju det enda de peska idioterna på första divisionen ser. Sen du zoomar in väldigt nära den här, kommer du se att de står i en ring. Eller yes. Om du drar ner tillbaka scalingen igen. Men ja, det här borde väl funka. Här borde vi kunna se. Jag tror att jag kan ha gjort fel här. Men vi får se vad som händer. Jag vet resultaten, för jag har kollat lite. Men vi zoomade ut lite. Oj. Vänta, det här gick lite snabbt där. Jag såg inte vad som... Jag såg inte heller några bomber, så vi får... Det var i alla fall inte reglementsenlig dykattack, kan vi ju bara säga. Där kommer en bomber. Bomber iväg. Rakt på. Jag har lite fördröjning här, men ja, fullt godkänt. Gott, då väntar vi in nästa då. Det är Nej, det är Per som kommer in härnäst, va? Ja, det tror jag. Jag gjorde en rundt alla. Någon lastfick iväg i alla fall. Här. Ska vi se var de hamnar. Bomber iväg. Du kommer in på samma glidbombsbana som jag. Lite högt. Men träff. Har vi Skippy. Ja, det där var gränsfall faktiskt. Men bra början i alla fall. Det är nog ju första dykbombningen som någonsin har gjort förresten. Skippy vet jag inte riktigt vad hände här alltså. Första anfallet avbröt jag. Jag vet inte, min sån anfallscirkeln i siktesindikatorn, den flyttade sig hela tiden nämligen. Så och jag hade navfel som varning på. Du hade kanske kört någon fix och sen glömt att ställa tillbaks. Airfix-bomben? Jag har nog lyckats göra någonting, ja. Träffar också perimetern. Ja, och här har vi flygsäkerhetsvarning.
fullständigt lite för nära där alltså. Det är inte långt. Det var just därför vi skulle ha lite separation, var det ju tänkt. Skipp i andra anfallet, inga bomber. Skipp i tredje anfallet. Ingen träff. Nej. Det förväntar jag mig inte heller. Pers landning. Nej, men alltså, mitt misstag som jag gjorde med min landning på Tsukumi. Tack, vi återger till och med gnistorna! Vi såg aldrig Shooters landning. Vi kan ta den. Jag gick ju in så här. Jag tänkte styla. Så jag tänkte, jag går in. Kör en break rakt in. Och jag landade för tungt. Jag hade en för hög sink rate. Och det var därför som jag knäckte landningscellen. Men det vågade inte jag göra. Jag gjorde en vänstersväng 270 grader. Men ni ser ju här. Jag tänkte liksom att om jag bara drar av på gasen, slår på över chatorn, så kommer det här bli en snygg jävla landning. Jag tänkte liksom king of the world, allt det där. Och sen så hybris. Så där har ni min landning i ett nötskal. Så vi snabbar upp lite. Här landning från mitt perspektiv. Skippy kommer in. Och gör en överflygning. Nej, det var en landning. En bra sådan också. Så där kommer fix. Så det här kommer ju bli kul. Min start. Den, som sagt, och så insåg jag bara att nej, det här planet kommer inte rotera sig själv. Så då fick jag rotera det åt det. Och sen så var jag heads down i, och se, det där borde, vilken är sjuan då? Det där borde vara sjuan. Sjua, nej, sjuan var den som, det är två handvis bredvid varandra en bit upp där. Den, ja. Då speedar vi upp det här lite då. Där ja. Och bingpot. Inte en 100% överflygning, men tillräckligt för att det inte ska vara någon skillnad för mig i alla fall. Nej. Det finns en liten avvikelse, men ja, det ser man det på navsystemet av landningar och hej och. Ja, jag glömde stänga av min i B när jag landade, så vi får ju se hur mycket inverkan det fick. Du klarade det också rätt bra. Så Skippy där med sin lilla kännetecknande sväng där. Och så airfix. Nej, men ja, det verkar som att vi klarade oss rätt bra hela högen. Så då är det väl bara ja, landningarna vet ju folk igen hur de gick till. Så Per var modig nog att verkligen komma in bakom mig där. Och så sen så precis sista volten där också. Det var verkligen otur. Sen så kommer Airfix in från ena sidan och Skippy in från andra samtidigt. Ja, jag vet inte vad som var oklart med bana 30. Nej. Men, alltså det är bara att liksom gå in där det står 30 på banan så är man klar. Precis.